Tjenare, tjenare, vänner, Swedac här. Välkommen tillbaka till Doom. Det är det jag spelar, ja. Det gick ju inte så jättebra sist. Jag blev krossad. Och varför blev jag krossad? För att jag tittade mig inte för. Och ska vi dit? Tydligen så är det en massa andra ställen man kan dö på. Inte bara liksom... Okej, jag ska ner här. Jag dog i den. Den var det jag dog på. Det var så jäkla tramsigt. Det kommer inte upp någon här nu, va? Det är ingenting som kör här där jag är nu. Åh, Jesus. Kan vi hålla oss här uppe? Kan jag hitta en... hemlighet här kanske? Om jag crouchar och smyger här. Jäklar vad de låter! Nej. Jag ser inte ut att vara något. Jaja. Vi tar den här därför att de når inte mig här, så då kan jag göra lite så här. Bye bye. Bye bye. Bye bye Billy. Bye bye Billy. Bye bye Billy. Oh Jesus, vad... Oj. Jag hör någon till där. Hej hej. Oh, han flyttade på oss. Du får inte flytta på mig när jag gör pangli pang pang. Pang pang. Pang pang. Det är så kul när de bara ramlar ihop i dunk. Det här spelet är kul faktiskt. Inte så mycket story än. Så tar vi ett bättre vapen här. Ja, jag är crouchad fortfarande. Det förklarar varför det inte gick så bra för mig. Jag har en motorsåg. Jag har bara glömt att använda den typ. Jag tänkte väl, den var väl låst den där. Det är något slags kontrollrum. Okej, då kan vi inte gå in där då. Men där måste... Entry locked. Jesus, vad det är ställen överallt. Jag är in här. Oh, checkpoint reached. Härligt. Oh! Jesus, så där får ni absolut inte göra. Alltså, de låter ju så enormt mycket. Nu ska vi se här. Om vi gör lite sådana så kan vi ju... Nej! Jo, han dog. Vänta, det var en till där. Just... Fick han. Nej! Varför är jag inte med in i strid? Nej, men jag vill försöka och... Alltså verkligen klara spelet på rätt sätt. Jag hör fler men jag ser ingen. Var är du? Var tusan kan det där vara? Kommer de därifrån kanske? Ja, nej, fram med bättre vapen och sen... Åh nej. Det där... Det där var inga bra ljud. Hej då! Det där var inga bra ljud alls. Jag kommer ju inte någon vart. Jag kommer ju liksom inte någon vart. Är den då, vad ska jag göra här inne? Där är... Hej. Åh. Ja, men tack gärna. Jag gillar att bara sliter sönder. Det är inte så mycket coola kommentarer. Ja visst, ja, jag ska... Så här. Sån var det, ja. Ja, men då så. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ah! Nej, en sån där uppe. Där en sån där uppe. Där en sån där uppe. Nej, jag skulle vänta att ta skotten. Nej. Backs. Oh, jag knäckte honom. Upp du. Oh, den hade jag inte behövt slösa där. Jag skjuter på allt nu. Wow. Var kom du ifrån? Ingen annan kommer här. Oh, low ammo. Nej! Du. Oh. De här är inte snälla. Jag ser inte någon ammo någonstans. Du, jag kan inte ta dig där. Jag kan inte ta jag. Nej! Oh, 6 skott kvar. Kan jag inte få skott eller något sådant av de här? Kolla det, hur många som helst! Han gillar ju inte. Du, så gör vi sån här. 4 skott kvar och jag behöver skotten till de stora. 2 skott kvar. Det här går inte så jättebra. Jag tar han. Oh, jag fick skott av någonting där. Jag vet inte vad. Jesus! Var kom han ifrån? Vad är du för någon? Oh! Du? Nej, jag har inga skott kvar. Okej, då blir det
button mashing nu. Jag hör någonting. Au! Jag hörde någonting till vänster om mig. Jag vet inte. Har jag hörlurarna på fel? Du! Au! Jag var bara tvungen. Oh, jag klarade. Boink. Men det är nu jag ska leta såna här hemligheter och sådant också i det här spelet. Men jag har inte hittat en enda. Jag har ingen aning om hur de ser ut eller hur de ter sig eller någonting. Kan jag välja? Det är någonting där uppe också. Men det måste vara där nere jag ska in. Men jag hade så gärna velat hitta någon av de där hemligheterna de pratar om. Vad är de här? Det kommer upp såna spöken då och då. Och så går de någonstans. Ja, jag vet att jag ska dit. Vad är det här? Har vi en plattform? Det är ingenting under den. Vad händer om jag hoppar ner här? Och då är det inget. Ja, nej, strunt samma. Vi går väl vidare då. Så! En hiss! Ja, då ser vi till nu så vi inte får en hiss i huvudet. För en hiss i huvudet, det är inte skönt. Hallå hissen! Hissen! Nu kommer hiss. Vi ska åka hiss! Jag funderar på att dra igång facecam till nästa avsnitt ändå. Fast det blir väldigt varmt här. Bara för att det är så många som tjatar om det. Att man ska ha facecam. Men det är det att det blir så varmt här inne så att det är liksom svårt på det sättet. Ja, jag ser dig. Och jag hör att här är djävulskap också. Alla är döda här, va? Ja! Och jag har mitt sådant vapen nu. Nej, kan jag bara uppgradera den? Men jag har ju den redan, eller hur? Vadå, då kan vi ta den andra nu. I så fall. Jag har inte använt något av det där specialgrejet för dem här en enda gång. Den är den, ja. Var är min motorsåg? You have two mods. You can quickly switch between genom att trycka på R. Oh, vad nice. Men hur vet jag vilken jag har? Ja, det står där nere. Okej, jag får väl testa den här nu. Du. Ska du bara vara där? Så är det här med de här hemligheterna. Man kan ju inte hoppa hur som helst och vad som helst. Alltså till exempel om jag hade hoppat ner här. Hade jag kunnat ta mig... Ja, det var där jag åkte upp med hissen. Hade jag kunnat ta mig tillbaka då? Där är låst. Där ser jag saker där inne. Oh, keycard! Ja, men ta det då. Hallå? Ah, jag var för närma. Tydligen så är han så bulkig och... Och stark. Att... Om jag... Jag måste göra så här. Aj! Sorry. Jag var tvungen att göra så. Att han inte kan böja på armarna. Om vi står för närma. Oh! Var kom du ifrån? Va? Var kom du ifrån? Du kan inte bara göra så här. Vågar jag gå ner här? Där är ju någon dörr här också. Jag måste kolla det. Nej. Ska man gå tillbaka när man har ett annat keycard? Eller hur ska man göra? Hur har de tänkt? Hur har de lagt upp det här? Vänta nu här. Här känner jag igen mig. Här har vi varit, va? Japp. Nu vet jag var vi är. Och jag fick en gul keycard. Alltså så kan vi gå in här nu. Oh! Så bara. Tack! Oh, nytt vapen! Härligt! Ja, det är ingen som lyssnar på dig. Vad är detta? Detta är heavy assault rifle. Bla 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 bla. Jag har en sån här. Vänta, var är musmarkören där? Jag har en sådan. Så jag kan uppgradera... Detta är pistolen. Där har jag gjort en uppgradering. Men det står ju att jag har noll. Ja, skit i det.
Hold Q to activate the weapon selection wheel. Ja, okej. Okej, så jag kan göra så här nu. Eftersom jag hittade den här. Så känns det ju rent spontant som att jag behöver den. Aj! Kul. Jag har inte behövt ta liv på en sån innan, så att jag inte gjort det för nu. Jaha, open airlock har vi en här också. Vänta, vad är det som låter? Okej, det måste vara någonting där. Jag går väldigt sakta fram, jag vet. Jaha, så stänger han den och så öppnar han den. Wow, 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 wow. Oh! Okej. Då är det bara biffa bacon här nu då. Oh, nej! Du var ju tusan. Oh, jag hör något bakom mig. Nej, det var de som dog. Där har vi... Au! Åh, oh, nej. Går inte jättebra. Oh, var tar man vägen? Där. Nej, där har vi en också. Nej! Ah, kom igen. Kan du inte liksom köra mig här på de andra också? Oh, kul. Så gör man. Nej, inte så. Ja, ja. Så att den kan också vara lite sådan. Hej! Han har sköld! Men vänta, jag har en sån här. Nej! Nej! Nej, nej, nej! Okej, okay, tillbaka, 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 tillbaka. Det var inte så jag tänkte mig. Det var inte så jag tänkte mig. Oh, nej! Det där var min plan med honom. Men jag är ju nästan död. Där, health. Oh. Så tar vi, springer förbi dem där. Nej, nej, nej. Vad är det här för skitvapen? Nej, jag har inga skott kvar i något av mina bra. Aj, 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 aj. Jag måste upp och... Snabbt, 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 snabbt. För då får man lite bonus. Kan jag inte få någon auto? Taka, dang, dang, dang. För det här, kolla här. Det tar ju hur lång tid som helst. Jesus, är jag så dålig på så... Au! Okej, den där var något dålig. Nej, det var något skitbra. Jag har bara särk, jag ska bara... Var är ni? Där är ni. Kom här, kom till pappa. Kom. Jag kan inte hoppa upp, seriöst. Jag kan inte hoppa upp. Oh! Wow! Okej, okay, det här gillar jag. Men han var lite svår att ha lite koll på. När jag säger lite om och om igen. Ja, backa, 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 backa. Jag måste se vart de är. Var är ni? Där. Jag kan liksom inte göra någonting med det här vapnet. Där har vi en. Haha. Fick jag han? Nej. Hon har inte sagt att jag har fått alla. Det måste vara någon till. Eller? Åh, jag hade ju motorsågen också. Men jag vet inte vad jag fick upp den. Var det på G eller någonting? Så jag får komma ihåg det. G måste jag komma ihåg till någon närstrid längre fram. Om jag har lite tur. Ditåt. Så, då har vi skott till. Den här har vi lite skott till nu också. Hemligheter! Jag vet inte var ni har hemligheterna. Där hittar jag någonting, men det var nog ingen hemlighet. Jesus, vilket du är. Ja, men har jag inte dödat alla? Kolla här, hur ska jag komma upp dit till exempel? Eller är det där jag är på väg nu? De har lite väl mycket sådant här. Det här är ju långt ifrån över. Eftersom de har... Japp. Oh! Så. En var där kvar. Där var en kvar. Jag ska garantera att det är en dit. Men jag ser en massa saker. Typ där uppe. Och sådant. Så hur tusan ska jag kunna ta mig upp dit? Åh, oh, nej, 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 nej! Där var någon.
Jag vet inte alls hur de... Det enda sättet att komma upp hit, så att jag kanske kan komma upp hit här, för det är garanterat någon hemlighet, det är att komma upp till den här. Men, det är inget sätt att komma upp på den, för de här går inte att komma upp på nämligen. Och där är liksom, jag hittar ingenting att klättra på eller någonting här. Ni ser hur långt ner detta är. Och de går inte att komma upp på. Jag tror inte det i alla fall. Jag har provat en del här, va? Vänta, vad stod det där? Jag vet inte. Match. Någonting stod någonstans. Ja, nej, det går inte att komma upp på detta. Hur jag än gör. Det är ända där. Det är rör här, men de går inte att klättra på. Nej, strunt samma. Nästa område går vi in på. Ja, det var en hiss igen. Här står jag och väntar och tänker. Vad händer, vad händer? Jo du, det som händer, det är fötter är det som händer. Jag hoppas alla har en fantastiskt bra dag i alla fall. Liv behövde jag inte nu, men att man behövde liv där, det brukar vara ett tecken på att här kan vara någonting farligt. Hej! Ja, varför inte? Varför inte? Det var väl smart. Jaha! Nej, jag kan inte komma över nu heller. Jag hör monster igen. I'm blocking your access to the facility scanner. Va? Come to the Vega terminal and I'll give you what you need. I'm blocking your access. Jag såg det ramla ner massa monster där. Det tycker inte jag om. I'm blocking your access. Ditåt igen. Men flyttade jag på någonting så att jag kan komma fram nu? Eller vad var det jag gjorde där egentligen? Jag har ingen aning. Men vi får vara beredda på att... Ja, det blir en hel del skjutande nu när jag kommer ner igen. Jag har... Fullt liv. Jag har full armor. Åh! Haha! Så, jag måste försöka att få lite såna här poäng också. Nej, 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 nej! Jag hör sån där som brinner någonstans. Men jag ser inte dem. Det ramlade ner saker för mig här nere. Jag vet inte om jag fick dem. Vart är det jag ska? Jag ska ditåt, där ute. Så då måste jag ta mig ner här och sen kommer jag bli fett anfallen igen. 42. Okej, så nu kanske jag ska kunna ta mig upp. Åh nej. Varför låter det så? Vad är det som låter? Är det någon hiss eller någonting? Vad har jag gjort för att kunna... Oh, bensin. Blir han någonting annorlunda? Jag gjorde... No... Det var någon kran som flyttade på sig. Den här. Så att jag ska kunna komma ut. Men jag kan ju inte komma upp där i vilket fall som helst. Vänta, är det någon... Nej. Ja, oh, här uppe. Nu vet vi där vi åkte hiss upp. Och sen hade jag bara behövt gå hit. Så hade jag hittat en sån här. Hade jag. Oh, oj. Så lätt hade det varit. Var inte de här teleporterande snubbarna kommer och bråkar. Vad gör jag här inne? Var ska jag vidare härifrån? Jag kommer inte över eller under eller... Varför går jag in där? Jag skulle hit. Ah, här. Så ja. Då får jag vara beredd på att det kan komma fler. För att... Nu har de liksom varnat mig att... Ja, här, ja, där har vi den. Nej, visst tusan, jag hade fyllt. Inget annat jag kan ta här. Jag vet inte riktigt. Här är en massa... Där uppe har jag nog inte varit innan. Vart är markören? Jag ska... Okej, jag ska ta mig vidare till nästa. Det måste vara in här då. För där har jag inte varit innan. Så, vi tar dem... Nej! Ah! Nej, och som sån med sköld! Jag vet inte hur jag ska ta dem. Jag vet inte hur jag ska ta dem. Ah, jag har ingen aning.
Au! Jag har ingen taktik för de här. Okej. Okay. Så. Det var enkelt. Nu vet jag hur jag ska göra. Jag vet inte om jag ska vidare in där, men jag ville, det var här jag var på väg för att ta detta. Jag kunde inte ta mer. Yeah. Kanske motorsågen kan vara effektiv på dem, jag vet inte. Hallå? Kan jag få... Jaha, okej. Okay. Kanske ska trycka på knappen då också. Så, airlock. Nej. Försök inte. Nej. Okej, okay, får vi lite sån här. Måste jag ha... Oh! Och så du. Jag hör någonting. Jag vet inte vad jag lyssnar på. Kan jag komma in här? Nej, okej. Okay. Det var bara det jag ville testa. Har inte så brått att... Oh! Har inte så brått att anfalla mig. Nej, skiter i att läsa på dem där. Oh! Det var bara ammo. Det var ifall man hade missat vapnet så kunde man få det igen där. Då gissar jag att det är någonting man ska hitta här inne. Coca-Cola! Tycker jag inte ens om. Inget annat. Mountain Dew liknande. Nej, diskmedel liknande. Någonting här har vi. Open sealed area. Åh nej. Hej! Det var inget glas! Jag tänkte att det var glas. Ni ser, där är glas. Så att han är tvungen att springa runt. Jäklar vad jag skrämdes. Nej, jag skrämdes inte. Jag blev skrämd. Ja, jag ser dig. Nej. Och så en sådan där. Au! Åh, nej, jag sitter fast i någonting. Ja, men tusan! Åh, vad den här snubben vill jag ha? Åh! Kol på. Varför bytte han vapen nu? Fick jag slut på skott? Åh, nej! Oh, ja. Så! Oh, vad jag lutar mig långt tillbaka. Jag måste alltså döda fler så jag kan ta upp såna grejer. Vad är det här för rum? Nu måste vi kolla så att jag går åt rätt håll. Här har vi ett rum här också. Åh, nej. Stäng där igen. Tack. Nej. De följde efter mig. Okej, vi går in här. Jag måste se vad detta är. Åh, han såg arg ut. Det var jag också. Hej! Vad har du för någonting? Det här är någonting bra, va? Vad är detta? Praetor suit. Jag har ett poäng. Jag kan lägga någonting. Vad är detta? These upgrades improve the capabilities of navigation. Equipment capacity recharge. Upgrades effect of power-ups. Den kunde jag inte göra. Resistance to environment. Okej, okay, ja, den här är ju ganska sådär att den behöver jag ju. Nähä. Environment and environmental. Men jag vill ju ha en sån här. Ja, skitsamma. Jag måste väl låsa upp den här först. jag hoppas att det där var någonting bra. Kan vi komma ut härifrån? Tab. Så ja. Nu vet jag att det är saker efter mig. Oh, varför lyser den? Oh! Ammunition! Ja, jag hör er. Jag bara tar det lite lugnt här. Andas lite. Kolla om det är någonting mer. Så jag inte missar saker. Det vill jag inte göra. Och nu vet jag att ni är här till höger då. Ja. Nej, inte en sån också. Ja, men jag måste komma runt honom. Typ så. Klink lät det bara. Ah! Jag missar ju en massa såna här. Men det är ju bara för att de kommer ju så stora kvantiteter så att... Ah. Så kunde man göra. Var det fler som följde efter här eller är det lugnt nu kanske? Jag vet inte. Jag har ingen... Oh, det var någonting... Ah! Det var någonting här inne. Någonting jag har nytta av. Oh, vad man hör ljud överallt. Varför var det ingenting här? Det här känns ju som ett typiskt ställe där de lägger bra saker till en. Ja. Då går vi in och... sparkar röv här, eller får röven sparkad. Det vet vi inte än.
De här kommer vi inte in i. Åh, oh, vad jag fastnar i saker hela tiden. Då ska vi väl upp hit. Ooh! Nej, vad kul rum. It's a gift. Svävar jag? Take it. It will give you strength. Help you on your journey. If you can withstand the power surge. Mhm. Då tar vi den här. Och så vet jag inte vad den händer. Vad den händer. Jag kan inte prata då. Jag är så trött idag. Nice. Oj, warning. Energy overload. Ah, här får jag välja vilket jag vill ha bäst på. Armor kör vi först. Health brukar vara en sån sak man ska ta först, men... Hej! Aha. Du verkar snäll ju. Oj. Okej. Transforming 64% of all UAC employees into the creatures you see roaming throughout the facility. Zombie-grejerna. The rest were killed by the demons released from their holding cells by Olivia Pierce. Hon är ond. I feel I should apologize for what's happened here. Men varför är hon sån? Some of my employees took things too far. Olivia was the cause of all this. Mm, det förstår vi. Okej. Okay. But none of that matters now. There is an emergency in the foundry. The regulators have been destroyed and the core temperatures are now destabilizing. Oh nej. They've overrun the adjacent facility. If the venting turbines aren't reengaged, neither of us will survive the meltdown. Du är ingen människa. Okej. Discover the course. Vart ska jag nu då? Är de här öppna nu? Nu är de gröna. Ditåt. Men vänta, var det någonting på andra sidan? Kan vi kolla där först? Nej, den var låst. Ja, i alla fall, det är dags att avsluta avsnittet här. Det var ju en checkpoint här också. Så att jag hoppas att det går att köra vidare härifrån efter att jag har... startat om spelet för att starta webcam. Så att vi kör med facecam från nästa avsnitt för att det ser ut som att jag kan ha den uppe i något av hörnen. Där verkar inte komma ut massa saker. Så ta det lugnt, ses vi igen i nästa avsnitt. Adjö!